Men var kommer då det här ifrån egentligen? Vi tycker alltså att han säger e när han borde säga e. Men låt oss säga så här. E, det är en bokstav. Och den uttalas olika i olika delar av Sverige. Det är alltså en bokstav, men den kan vara flera olika ljud. Från ett väldigt brett ä, som är vanligt till exempel i värmländskan. Vill du komma in och äta lite? Till ett ganska annorlunda, mera elikt ljud, som är vanligt österut, till exempel i gotländskan. Jag har varit hos tandläkaren om det här, men jag blir påminn om det hela tiden. Liksom. Min tandläkare, han är sådär, han kör liksom in borren med en gång och så tar bedövningen när man kommer hem. Hörde ni att hon sa hem? Det var så gång och så tar bedövningen när man kommer hem. Alltså även e kan uttalas på olika sätt i olika dialekter. Även stockholmare och mälardalingar skilde för, ungefär som gotlänningarna, på läsa men hem. Det är därför som till exempel Erik via det lokala uttalet Jerik kan bli Jerka. Come on, come on, come on.